Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29. Service med leende. Jul på Nöjesfabriken. Julshow och julbord från 498 kronor. Mer info på nöjesfabriken.se. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri. Lördag den 9 september, en vecka innan premiären mot Linköping, så hade Färjestad öppet hus för sina fans i Löfbergs Arena. Och många av fansen hade höga förväntningar på årets lag. Ni är riktiga Färjestad-fans här? Ja, min mammas bror jobbar här så det är så kul. Ni gillat Färjestad hela livet eller? Ja. Vad tror ni om årets säsong då? Jag tror det går rätt så bra, hoppas det i alla fall. Jag tror vi vinner i år. Ja, det tror jag med. Vilken är det era favoritspelare? Asplund. Det var ingen tvekan där. Nej. Asplund! En vecka kvar till premiären, hur känns det? Nej, det känns väldigt bra. Det är någonting man går och väntar på nu och vill att det ska dra igång. Liksom. Så att, en vecka kvar med förberedelser så är det dags sen. Så att, det är någonting jag ser fram emot. Hur har det gått för dig under försäsongen? Nej, men bra tycker jag. Min roll har väl förändrats lite grann ytterligare i år mot vad den var förra året. Och få mer och mer ansvar och skulle vara en mer offensiv spelare i år än vad jag var i fjol också. Så att, det känns väldigt bra. Så att, förväntansfull vad som komma skall. Vad tycker du om den här dagen? Nej, fantastiskt sätt för oss att kunna betala tillbaka lite grann till fansen som kommer hit och kolla på oss under vintern och sådär och här och stöttar i vått och torrt liksom. Så att det är ett väldigt, väldigt bra tillfälle för oss att kunna betala tillbaka någonting. Jag pratade med några fans här och alla sa att Asplund är deras favorit. Ja, det var roligt. Det är väl ett tecken på att man gör någonting bra där ute i alla fall. En kille från Värmland. Ja, exakt. Nej, det är en dröm liksom. Man har ju växt upp med Färjestad och nu är man en del av det. Så att det är en dröm för mig att kunna leva det livet och spela i Färjestad som jag gör. Om du får gissa, vart hamnar ni då? Topp 6 är vår målsättning och det är där jag tror vi kommer hamna också. Riktiga Färjestad-fans har jag fått tag i här. Ja, det kan man väl säga. Ända sen födseln, eller? Ja, det kom väl med en nappflaska där som farsan gav en. Ja, naturligt inskolad. Ja. Vad tror ni om årets lag då? Jag har inte så höga förväntningar. Man vill ju alltid säga att det ska vara SM-guld, men jag tror det blir mitten i år. Jag håller väl med där. Inga större förhoppningar, men det ska väl bli kul att se vad Lindqvist och gänget kan komma med. Och vad tror ni om dagen här då, öppet hus här? Det är första gången jag är här på öppet hus, så det ska bli väldigt kul. Intressant att se vad de bjuder på. Se nya laget och lite skills och lite sådana grejer. Ja, vi får väl se vad vi hinner med idag. Inser själv varför man inte blev hockeyproffs. Vad är favoritspelare? Oj, jag säger väl Asplund. Historiskt sett, Håkan Loob. Nu, Dick. Han är tillbaka. Ja, det är helt rätt. Han ska vara i Färjestad. Spelarna visade upp sig på isen och publiken fick se en skills competition med olika moment. Spelarna fick visa sina talanger i speedskating, prickskytte, mm.
Och straffar. Och efter uppvisningen så fick alla förväntansfulla fans äntligen träffa sina idoler och få sina färgsta grejer signerade. Här har jag två riktiga fans. Ja, det kan man säga. Vad tyckte du om straffläggningarna och det där ute? Jo då, det var spännande. Har du någon favoritspelare? Tycker du om den? Jättemycket. Jose. Kalle. Jaha, men han är skadad. Vad synd. Men han kommer säkert tillbaka. Gillar du de nya spelarna då? Vad tror ni om årets säsong då? Ja, vi får se. Vågar inte säga för mycket. Hur var det att få autografer? Jo, det var jättebra. Allihopa har vi tagit. Jag fick allihopa. Vilken är favoriten då? Nummer 11. Och har du någon favorit? Jag vet. Är det också nummer 11 för dig? Ja. Vad tyckte ni om skills-tävlingen där inne då? Jo, det var bra. Men du var lite dåliga på att lägga straffar va? Ja, vi hade desto bättre målvakter. Kasta snö. Ja, någon sköt snett. Vad tror ni om säsongen då? Vad blir det? Vart kommer vi? Jag vet inte. Vi vinner såklart, eller hur? Nej, men slutspel tycker vi väl. Har ni haft en bra dag här? Ja, mycket bra. Hur känns det nu? En vecka kvar till premiär mot Linköping. Jättespännande såklart. Nu hade vi match igår mot Örebro i Åmål och det var en trevlig tillställning. Så att det börjar bli lite saker som vi ser ramla på plats. Sen finns det en del att jobba på såklart, men en sån här dag med... Ja, 1500-2000 i Löfbergs arena på öppet hus och då känns det spännande när det vankas nästa lördag. Vad säger du om nyförvärven som ni har fått in i år? Nej, men det känns som att de har smält in väldigt bra, det gör det verkligen. Och Jesse Virtanen har tagit för sig otroligt bra på det sättet som vi verkligen ville att han skulle göra. Jens Westin har växt in tillsammans med Jesse, spelar jättebra. Tedda Lennström åkte på en liten snyting nere i Italien men är tillbaka nu i veckan. Ser också spännande och intressant ut. Gänget framåt med Dick Axelsson och Linkan i spetsen ser jättespännande ut. Linkvist tror vi stenhårt på. Klok center i Niklas Fogström. Vi har väl några till där som jag kanske skulle nämna. Men, nej, men det ser jättespännande ut, absolut. Och hur har det gått på försäsongen då? Hur många har ni vunnit och förlorat? Just nu har vi spelat några matcher så vi vann ju bägge där i Italien mot ett österrikiskt lag och Tommy Samuelssons Ingolstadt från Tyskland vann igår och vann mot Södertälje innan dess. Så just nu har vi vunnit 4 då, men ja, återigen, det är en skön känsla att ta med sig in i säsongen, men nu får man inga poäng, de delas ut först nästa lördag. Hur är det med Tollefsen då? Ja, Tolle har vi en dialog med såklart och han kämpar i dagsläget för att komma tillbaka till en dräglig vardag. Så att det är en lång bit kvar att spela ishockey såklart. Så att, han kämpar på. Vad tror du om säsongen då? Innerst inne?
Nej, men vi har ju målsättning att gå topp 6 till slutspel, så att det är min absoluta förhoppning och det är det vi jobbar efter och tror på. Sen kan allting hända. Hur känns det nu så här en vecka innan premiär? Fantastiskt bra. Riktigt bra match igår. Genrep. Hade som mål att försöka spela 60 minuter och vi lyckades nästan en bra bit på vägen, så att det känns bra. Hur har det gått för dig under den första säsongen? Ja, det har gått bra. Det var lite tungstartat det, men det är det varenda år. Man tränar bra under sommaren och tror att man är bra förberedd, men med en helt ny dimension när man kommer på isen sen. Men det känns bra. Det känns bra hela laget. Positiv energi. Vi jobbar på bra. Men jävla tålamod. Vi håller på att bygga något nytt här och i startgrupperna. Du får vikariera för Tollefsen också och bli assisterande kapten. Hur känns det? Ja, men det känns fantastiskt roligt och inspirerande och framförallt ärofyllt. Jag är den jag är och de har utsett mig till att bli assisterande kapten för den jag är. Och jag kommer inte ändra på någonting utan kanske kommer få stå lite mer i press och media. Men det är någonting jag känner mig trygg med och jag kommer bidra med mitt uppoffrande spel. Och vara lite mer, eller kanske verbal i omklädningsrummet. Vad tycker du om den här dagen? Ja, det är fantastiskt roligt att det kommer så mycket folk och vi tittar och vi kan bjuda och showa lite. Det är ändå allvar inte riktigt börjar riktigt än, så att det känns bra att få lycka av sig lite innan allvaret börjar. Och du gjorde bra ifrån dig på skridskoåkningen, speedskating? Ja, det var lite otippat att vårt lag skulle vinna det, men jag tror vi hade väldigt fördel med växlingen där. Vi hade en taktik att hämta bra fart, så att ja, men det var överraskande, men det var roligt. Vart hamnar ni i år då? Vårt mål är topp 6, helt klart. Ja, hur känns det nu så här strax innan en vecka kvar? Ja, det känns bra. Vi har haft bra träningsmatcher här och vi inväntar säsongstart. Det blir ett speciellt möte för mig, speciellt då vi har Linköping hemma direkt. Så det är en viktig drabbning både för mig och för laget. Det är viktiga poäng på spel direkt. Du känner till Linköping då, så du har lite knep kanske att ta fram? Ja, jag har, hoppas jag har några. Jag vet hur de kommer, så, men det vet våra tränare också, så det är ingen fara. Vi har koll på dem. Som nyförvärv nu då, hur har du blivit mottagen här? Jättebra, det är snälla små grabbar, så det är ingen fara. Jag har kommit jättebra in i föreningen och vi har haft en resa till Italien här, så har vi fått ihop gruppen också tycker jag, så det känns bra. Förväntningar, målsättning? Målsättning att vi ska vara på övre halvan och personliga förväntningar har jag väl inte på mig själv, utan det är att kriga varje match och försöka komma till matchstart så ofta som möjligt. Prata med Peter Jakobsson här och han tycker du ska tillföra stabilitet i spelet. Ja, det hoppas jag. Det är väl kanske en av mina styrkor att det sällan får några större dippar. Kanske inte några större toppar heller, men man hoppas att kunna göra mer mål. Men rätt stabil, det är väl mitt signum kanske. Och den här dagen, vad tycker du om det? Det är en viktig dag för fansen. Och det finns, man ser ju här att det är många fans i Färjestad, så det här ska vi ställa upp och det är roligt. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med leende. Jul på Nöjesfabriken, julshow och julbord från 498 kronor. Mer info på nöjesfabriken.se. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri.